Hej allihopa. Snart är det jul, så jag tänkte sjunga en jullåt. Jag har en favorit som jag tycker lite mycket om. Det är lite synd att jag inte har Jussis stämma eller Annas stämma. Det skulle passa väldigt bra till den här. Och så är jag inte riktigt säker på om jag har en stämma alls. Jag är glad ändå. Så träffar jag. Stars are brightly shining. It's the night of the dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till he appeared and the soul felt its worth. A thrill of home, the very world rejoices. We under breaks a new and glorious morn. Fall on your knees and oh, hear the angel voices. Oh, hear the angel voices.